Välkomna att fira gudstjänst på det här sättet som vi inte är så vana vid. Och vi sänder från Pingstkyrkan i Bengtsfors. På grund av detta läget med corona så har vi valt att spela in och sända på detta sätt. Men välkomna. Vi har inte haft några offentliga gudstjänster på ett tag. Och vi tror att det här ska vara ett sätt att nå ut till både våra medlemmar och utom i samhället. Jag ska läsa från Johannesevangeliet 6:37. Alla som Fadern ger mig kommer till mig, och den som kommer till mig ska jag aldrig någonsin kasta ut. Ty jag har inte kommit ner från himlen för att göra min vilja, utan hans vilja som har sänt mig. Och detta är hans vilja som har sänt mig, att jag inte ska förlora någon enda av alla dem som han har gett mig, utan att jag ska låta dem uppstå på den yttersta dagen. Ty detta är min faders vilja, var en som ser sonen och tror på honom ska ha evigt liv. Och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. Det var de här sista raden där som jag tänkte mest på. Och den som tror på honom ska ha evigt liv. Och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. Det finns inga krav annat än det att man ska tro på Jesus Kristus för att få evigt liv. Man behöver inte vara varken si eller så. Man kan vara rik eller fattig och ändå ha tillgång till att be till Jesus och låta honom komma in i sitt hjärta. Och få vara en del av hans rike här på jorden. Vi ska be en bön. Nu. Tack Jesus för att vi får komma till dig. Med allt som tynger oss och det som känns jobbigt och oroligt i den här tiden. Tack Jesus, vi lägger fram alla som måste fatta svåra beslut, regering, myndigheter i övrigt, Jesus. Och alla som jobbar inom sjukvården, tack Jesus för att du vill hjälpa, bevara och beskydda. Tack Jesus för att du får närma oss dig i varje situation som vi har. I våra liv och i våra länders olika länder. Tack Jesus för att du hör vår bön. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Men han lever i Israel.
Jag heter Bojan Pettersson. Från början kom jag från Åmål, men bott i Bengtsfors i 50 år får jag säga. Jag trivs i Bengtsfors. Mycket bra. Ja, vi kan ju varit ute tillsammans. Och sen så ringer jag rätt ofta och hör hur de mår. Jag är ute med Anette och Svante i Skåpafors. Det är rätt så skönt att vara här och vi kan ta en promenad i skogen och sitter och grillar och sitter och pratar. Och sen så barnbarnen i Bengtsfors, Filippa och Lydia, de har ju småfolk. Och ibland så ringer de och frågar, mormor, ska du gå med oss ut och gå? Så ibland så går vi ner på Bengtsfors och går ner till lekparken och de små får gunga. Och det är rätt så roligt. Och så får jag se hur de växer, de små. Så jag tycker att i början tycker jag var mycket svårare med det här att isolera sig. Men nu har jag vant mig. Så det går rätt så bra. Ja, man kan ju läsa Bibeln själv och man kan be. Och flera gånger dagen ibland så känner jag det. Nej, nu måste jag sätta mig och stilla mig en stund för jag känner att det blir för ensamt och jobbigt. Och då suckar jag till Gud och kanske ber för något eller bara sitter i lugn och ro och möter Gud och så. Läser något ord och så känner jag att det blir mycket bättre. När jag är trött av vägen och allt som möter mig. En liten stund med Jesus och allt förändrar sig. Och då känns det mycket bättre. Genom nätter långa, ibland jag ingen utväg kunnat se.
I den här oroliga tiden vi lever kommer jag med goda nyheter från Bibeln som är Guds ord. I Gamla testamentet finns Psaltaren, psalm 23, som är skriven av kung David. Den andas frid, harmoni och förtröstan. Många har fått tröst och hjälp av den psalmen. Jag ska läsa den för er. Herren är min herde. Mig ska inte fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han vederkvicker min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Om jag kan vandra i dödsskuggans dal fruktar jag inte ett ont. Ty du är med mig. Din käpp och stav det tröstar mig. Du dukar för mig ett bord i mina ovänners åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare flöda över. Idel godhet och nåd ska följa mig i alla mina livsdagar och jag ska bo i Herrens hus evinnerligen. Tänk att ha det så som det står i psalmen. Det kan var och en få uppleva som vill leva med Jesus som sin frälsare. Ett liv i sällskap med Jesus och himlen som mål efter vår vandring här på jorden. Kung David hade mycket som han behövde få för förlåtelse för. Han säger så här i psalm 32, 1-5. Salig är den som har fått sin överträdelse förlåten, sin synd övertäckt. Salig är människa som Herren ej tillräknar synd och som i sin ande är utan svek. Så länge jag teg förtvinade mina ben vid min ständiga klagan. Dag och natt var din hand tung över mig. Din livskraft försvann som av sommarhetta. Då uppenbarade jag min synd för dig. Jag dolde inte min missgärning. Jag sade, jag vill bekänna mina överträdelser för Herren. Då förlät du mig min syndas skuld. Lukas 23, 39 och 43 i Nya testamentet kan vi läsa om en brottling som fick uppleva frälsning sista minuterna av sitt liv. Han tog vara på tiden. Vi kan läsa det. En brottling som var upphängd skymtade honom och sade: är det inte du Messias? Hjälp dig själv oss. Den andra tillrätta visade honom och sade: frukta inte heller du, Gud, du som är under samma dom. Vår dom är rättvis. Men vi får vad vi förtjänar. Men han har inte gjort något ont. Och han sade: Jesus, tänk på mig när du kommer till ditt rike. Jesus svarade: amen, säger jag dig. Idag ska du vara med mig i paradiset. Vi kan också läsa i Johannes evangeliet 8:1-11. Jesus och äktenskapsbryterskan. Kvinnan som skulle stenas. Sedan gick var och en hem till sitt. Jesus gick ut till Oljeberget. Tidigt på morgonen kom han tillbaka till tempelplatsen. Allt folket samlades omkring honom. Och han satte sig ner och undervisade dem. Då kom de skriftlärde och fariserna fram till honom med en kvinna som har gripit för äktenskapsbrott. De ställde henne mitt framför sig och sade: mästare, den kvinnan greps på bar gärning när hon begick äktenskapsbrott. I lagen har Mose befallt oss att stena sådana. Vad säger du då?
Det sa det för att snärja honom och ha något att anklaga honom för. Men Jesus böjde sig ner och skrev med fingret på marken. Och när de stod kvar och frågade honom reste han sig och sade: den som har utan synd måste kasta första stenen på henne. Han böjde sig ner igen och skrev på marken. När de hörde detta gick de därifrån, den ena efter den andra. De äldste först, och han blev lämnad ensam kvar med kvinnan som stod där. Jesus reste sig upp och sa till henne: kvinna, var är det? Har ingen dömt dig? Hon svarade dig: nej, herre, ingen. Då sade Jesus: inte heller jag dömer dig. Gå och synda inte mer. Tänk att få höra: inte heller jag dömer dig. Gå och synda inte mer. Det betyder att vi ska omvända oss och ta emot Jesus i våra liv. Och leva med honom varje dag. För vi vet att målet är himmelen. Det har han lovat. Vi har ett löfte i Bibeln. Att vi kan be om allt. Och han har lovat att svara oss på det sätt som är bäst för oss. Gud hör oss när vi ber. Jeremia 29, 11 och 14 i Gamla testamentet står det så här: jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens, för att ge er en framtid och ett hopp. Ni ska kalla på mig. Komma och be till mig och jag ska höra er. Ni ska söka mig och ni ska finna mig. Om ni söker mig av hela ert hjärta, säger Herren. Ty jag ska låta er finna mig, säger Herren. Vilket löfte. Vi ska be till honom och söka honom av hela vårt hjärta och han ska höra oss. Vi ska be tillsammans. Jesus, vi tackar dig för att vi får söka dig och vi finner dig. Du hör oss när vi ber, Herre. Tack för att vi får leva i den här tiden tillsammans med dig. Söka tröst och hjälp hos dig i orostider. Tack för att du ser den som sitter och lyssnar nu, Herre, till dessa ord. Så känner du oro för vad som händer och kommer att hända, Herre. Tack för att du ska låta dem få känna att du är hos dem och välsignar dem på ett speciellt sätt. Du ser att det finns människor som söker dig till frälsning, Herre. Du ser den person som lyssnar nu som vill ta emot dig i sitt liv. Jag ber att du ska möta den personen till frälsning och räddning och ett hopp. En evig tid hemma hos dig i himlen. I Jesu namn. Amen. Vart vägen än är bär.
Jag vill säga ett tack till Leif och Gunilla som har sjungit för oss. Och ett tack till er som har lyssnat. Vill du ha hjälp i förbön eller samtal kan du komma i kontakt med oss på telefon eller på ett mejl. Vi kan be bönen Fader vår tillsammans. Fader vår som är i himmelen. Helgat vare ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.